Välkomna ska ni vara till biblioteket i Röd Och idag blir det en resa till gotisk litteratur och The Fall of the House of Usher. Heter den va? nu. Det heter den. Eller heter eh, det. på skånska, eh, Huset Ushers Fall. Nästan lika charmigt som på engelska. Ja, Nästan. jag vet. Nästan. Nästan, ja. Uh. Ja, det är alltså en, en, en kortare historia av Edgar Allan Poe. En, gamla, en av de klassiska ja. författarna tillsammans med Lord Dunsany och Lovecraft. Och... Här, här kommer en jag, direkt är... fråga då, när du säger så. Är han, har han skrivit något längre än detta? Ja, jag, jag, han är väl en poet, skriver mest dikter, är han inte det? Alltså, han jobbar ju och skrev... Inom, inom tidningsvärlden, som jag tror inte, inte berättelsen mest, nej, nej. är berättelsemässigt. Men Ja, nej, men då det, det, det är väl bara, jag, När du sa korta, tänkte jag bara, åh, han har något. Jo, här. men det gäller för många. Liksom. Lovecraft skrev ju stort bara två, tre långa verk. Och de flesta andra skrev rätt kort också. Det var liksom inte ja. möjligt att skriva långa skräckverk. Ja. Inte som King och kompani. Det kommer senare, ska jag ja precis. ja, precis. Nej, nej, nej. nej. Men eh, jaha, ska du, eh, vill du sammanfatta lite vad, vad det är för någonting vi har läst då? Det är nästan liksom svårt att sammanfatta utan att komma in på en tolkning. Men <laughs> ja, ja, men det, kan <laughs> vi, det gör väl ingenting. Alltså. Ja, men huset, Us Us Usets fall följer alltså en namnlös narrator, en berättare, som besöker sin vän Asher, Roderick tror han heter, mm. Usher, som skriver till honom. De är pardomskamrater. Det här är någon gång på säger, slutet av 1800, början 1900-ish. Ja. Det framgår inte riktigt, men någon, typ så. Och han säger, Usher, då, att han lider av svåra åkommor och vill träffa sin vän. Och sen när de träffas så visar det sig att han är mycket svårt. Eh, jag frågar om han är sjuk eller om han är, vad heter det, eller inte. Mm -hmm. Men han är i varje fall isolerad och har en syster som håller på att dö. Hon dör, de begraver henne. Och sen en stormig natt så kommer hon tillbaka och skrämmer liv i Usher. Det är liksom den korta varianten av allting. Men mm. nu har jag verkligen lämnat ut allting som gör historien. Mm -hmm. <laughs> ja <laughs> Ja, det här är ju en. Den Kvart låter väldigt, alltså om man ser det på en ren historia bara liksom om man skiter i att tolka den så är den väldigt platt som historia. Men det blir intressant när man kommer in på teman. Ja. Jag. ja, det är och du som är, det är du som är i, i gotisk litteratur. Är det, här en, är det här tycker du en representativ text för detta? Jag skulle säga. Den är lite för målande. Inte Lovecraft och han är ändå rätt målande. Nej. Beskrev liksom varje skugga i hur det fasansfulla åverkan på psyket. Men jag skulle säga, den är kanske 1,5 om ett normaltillstånd. Den är lite... <laughs> ja. Men, och det slutet är rätt platt tycker jag, även, även om man tolkar ja. den. Men annars, mm, nej, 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 nej. Men det, det, du skulle ändå säga att detta är, det här är ett känt och viktigt verk i... i i ja, men jag, jag tycker absolut det finns mycket bättre om man säger så. Jag, mm. jag har ju läst en del på Men inte just den här. Jag måste säga att de andra... är det, det inte sånt. Så vi kan väl byta sporter i tycker jag. Ja, ja jag, men det, menar... mm. jag... Jag har ju inte någon sån här erfarenhet alls. Jag har äh, hans... Äh, The Raven har jag ju hört. Äh, ja. Den är ju en sån. Men i övrigt så har jag... Jag har däremot sett en filmatisering där, där med Allan Poe. Så att jag har ju... Det är min bekantskap om honom, hans liv där han var på militär officerskolan eh, och så vidare. Men... Eh, ja, han levde ju ett väldigt... Eh, vad ska man höra, desolute life, så mycket giftig ja. som jag tycker sig in Han verkar ha varit allergisk mot plikter och ansvar. Säga. Ja, men han, enligt den filmen så var han ju väldigt mycket en outsider eh, i, i, bland de andra officerskandidaterna, så att säga. Ja, han blev ju mer eller mindre av sin far. Och så vidare. Ja. Det var ju krav som ställdes. Eller hur var det, var det väl. Ja. Hur, hur som, så, så, han spelade ju bort pengarna och, och höll på. Det var antagligen en del kuckelur och vin och kvinnor och så. Ja. Så ur detta åkte han ju rätt fort. Ja, ja precis. Ja, Ja, eh, men vad är då, då eh, gången bakom? Detta. Jag förstår att det alltid är allt det, det som är temat i gotisk litteratur. Att det ska finnas en finurlig psykologisk djupdykning i någonting. Ja, säg det. Är, jag menar om man kollar på... Jag är specialiserad om man säger så, på Lovecraft. Och där kan man lika gärna tolka det som att det är verkligen Blackfisk monster som dör i sig i namnlösa kryptor. Men... Ja. det finns absolut tolkningsutrymme om man säger så. Jag skulle säga i Usher... Jag har läst på lite. Jag skulle... Det finns ju en någon slags närmast koppling. de är ju tvillingar till att börja med. Ja. Mellan den här sjuke som blir allt värre och sitter och räntar och revar om sin isolation och sin, sin tokighet. Och hur huset är levande och eh, mossorna som växer på gravstenarna är kopplade till huset, till en levande entitet. Mm. Det är mycket installation, det är mycket... Syster säger ingenting, hon, är nästan en, hon kan ju vara vad som helst. Ja. Jag, jag, jag ser någon slags... Eh, jag, jag torkar det som om man... Oops, uh, jag tappade en sak. <laughs> Spökar, för vi pratar om läskiga... Textare. Ja, jag, jag tappar saker. Ja, ja. Nej, men jag, jag ser det som nästan en term om missbruk, eller vad ska man säga? Vad heter den där engelska termen? När någon håller på och missbrukar och den andra liksom är på, på resan. Ja, med, med missbruk. Ja, <laughs> det är lite så. Kanske inte bokstavet men att någon Nej. har liksom byggt, byggt sig en situation, huset, Asher så att säga. Ja. Där de bara finns i sin egen värld. De tror på sina egna profetior hur det ska vara. Ja. De är sjuka för att de ska vara sjuka. Och de bygger liksom en mytologisk värld kring. Ja. Jag ser det som så mycket trasig eh, familj, ja, hur, ja. Du, hur, ser, hur tolkar du? Jag har inte tolkat det så långt. För, för mig är det här en jätteotillgänglig eh, läsning. Eh, jag kommer inte längre än det som står där i princip. Och en djup djup irritation över hur det är formulerat allting. Mm. Det här är inte min... Det här är inte min kopp det här heller. <laughs> det här är... Jag söker efter grejerna i det som jag ska uppskatta och det finns detaljer i det som jag tycker är snygga och som gör att jag, men jag, har, jag har en total oförmåga att ta till mig vad någonting handlar om i detta. Så jag var tvungen efter jag hade gått igenom den här att ta reda på vad den handlar om. Jag förstod inte. Ja. Den är för okay. mig alldeles för omständlig i texten, alldeles för eh, pladdrig, alldeles för... Du vet, en sekunds tanke på någonting annat och jag har tappat mig vad, jag, vad, vad de pratar om. Det, och... ja, det, ja, det... Jag sa till dig tidigare, att en spoiler innan, boarding, ja. att jag har bytt inställning. Jag har inte bytt inställning. Jag tycker om språket ja. i sig och den här atmosfären atmosfären. Om jag skiter i tartningen så kan jag verkligen sitta där i mörka rum och utslagna... Ut, ja. ut, vad säger man? Utspridda böcker, och det är gotiskt och fönstret, månen skiner diaboliskt och diaboliskt. Mm. Och allting jag, liksom sådär. Jag förstår. Det. Ihop, yeah, men, vänta, ursäkta. Men, men, ja. ta, ja, men jag, jag kom på en sak. Jag har ju bara läst alltså, i bokform gotisk litteratur. Det jag retar mig på är att jag, jag precis, precis som dig, när jag, när jag ligger och läser så är det Lovecraft eller Poe eller Dunsany då kan jag i min egen takt få sjunka i den här världen. Det här var som om någon tog mig i nackskinnet och släpade mig genom en kyrkogård. Titta vad fint, titta vad fint, titta vad fint nu är klar. Sådär, mm. liksom. ja, jag vi klara. Vi hade en den här gången ju. Ja precis. Ja, precis. Jag, jag uppskattade språket och så, men jag tyckte inte om att bli ledd i näsan av liksom tusen. För han var, var, som du, jag håller med om att den är väldigt lite väl mycket adjektivrik och allt är fasansfullt. Ja. Man suckar vid minsta ohuset oh, ser fasansfullt ut, men jag vet inte varför oh, huset <laughs> Ja, <laughs> nej. Alltså det jag passar tror... inte ljudboksform. Ah, ja, jag protesterar eh, på en punkt här. Jag, jag skulle säga att det okay. här är superkräset på vilken uppläsare vi har att göra med. Och ingen av dem jag lyssnade på passade mig överhuvudtaget. Eh, mm. Det var, jag satt och lyssnade på han som hade en sån Geordie-dialekt och jag bara hörde en, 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 en nordengelsman eh, Pr prata knegigt och eh, sådär, eh, så. Det var helt okej okay, men jag kunde liksom inte känna att det här, nej det är inte så här jag vill höra det här. Och sen så var det någon med en sån riktig RP i engelska och det var så posh och jag bara kände bara, nej det här är inte heller rätt. Det jag hade velat höra den här läst av, det är någon sån här riktigt bra djupt manlig röst som typ Christopher Lee eller Patrick Stewart eller någon, här, någon som kan, du vet, med sån här riktigt Shakespeare-pondus och djup manlig stämma läsa det teatralt på rätt sätt. Det hade jag nog kunnat uppskattat på ett helt annat sätt då. Jag hade nog fortfarande inte uppskattat ljudboksversionen för det är liksom... Det som du säger, man hinner inte riktigt andas förrän det kommer ett nytt adjektiv som beskriver hur sinnestillstånden rubbas av skuggorna i den fasansfulla ja. vinkeln som står på en gravsten som är täckt av <laughs> en mer fasansfull miasma. Jag uppskattar sånt språk, men jag vill inte bli liksom, jag vill inte få det inskjutet, jag är under 20, oavsett om, även om det är typ Christopher Jag tror att jag hade uppskattat det mycket mer om det hade varit i kort form, det vill säga dikter, inte den här långa berättelsen. Jag tycker det här är... Men det är det är för mycket, det är för, all, det, här är, det här är för mig som, att jag, blir, jag känner mig totalt kvävd av den här texten, fullständigt kvävd. Det är så jag upplever också. Fast jag, jag hade absolut älskat den i bokform. Ja, ja, ja nej, jag, jag tror, jag är inte säker att jag har gjort det heller för att jag, jag, jag har nog problem med koncentrationsförmåga eller någonting. Det här fångar inte mig alls. Jag tror att jag uppskattar sånt här mycket mer i en visuell, ett visuellt format med, med till exempel jag menar, filmatiserat eller någonting hade jag nog om man kan lyckas fånga det. För att jag har så svårt att komma in i den här gotiska atmosfären i texten. Jo. Jag gör inte jo. det. Och utan den känslan så tror jag att det är jättesvårt att uppskatta detta. Att man inte kommer in i det liksom. Nej, jag tror... Det kommer att låta väldigt elegant. Men man, ja. man kanske bara läser lite, lite sådana gotisk börja med typ Cthulhu och ger sig på, på lite senare. Ja. Jag, jag, lite med bläckfiskar i namnlösa katedraler liksom. Ja. Och sen, sen tar den här psykologiska dramat. Men det är intressant för det var någon från perioden alltså från när den gavs ut som också tyckte att på använde för många av sina klassiska troper och han bara lastar på dem precis ja, som vi säger. Ja. Så han fick kritik redan då. Ja. Ja, nej, men en sån sak som The Raven tycker jag är väldigt cool. Den är lagom lång, den är häftig, den är maffig och den, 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 den gillar jag jättemycket. Men det här är för mig alldeles bara för mycket. Uh, less is Nej. more. <laughs> det det ja. känner jag bara här att jag önskar att du hade tänkt så lite grann. Om jag får styra om lite, en ja. annan tolkning jag har. Han hade, som sagt, han var gift med sin <laughs> mycket yngre sin typ 17 åring eller något. Eller vad det var. Och de, de levde ju tydligen väldigt, och hade det väldigt bra tillsammans. Ja. utom att, ja hon hade det lite beklagligt mot han söp. Och inte, levde så bra på sina, för sina pengar alltid. På skrivandet Nej. eller vad han gjorde med dem. Men hur som, när hon dog i lungsot, tror jag, eller där, så blev han ju riktigt miserabel och för förtjupad. Jag kan nästan säga hans liv. Nu vet jag inte om hon dog efter att han skrev, eller före att han skrev, eller efter. Mm. Men om hon gjorde det, då kan mm. jag absolut säga att det här är en, en, vad ska man säga, att han gör upp med sitt, sin saknad efter någon som han verkligen kände som mm. en tvilling. Och huset liksom. Hela biten är han som faller samman i slutet där. Yeah. För huset rasar ihop i sådana klassiska 80-tals, nästan Simpson-aktiga, månen skiner genom en spricka och så bara borta. Ja, just det. Ja, nej, det är mycket möjligt att du har helt rätt i din tolkning där. Jag känner bara när jag hör sånt, tänker jag bara, men <hör> kan du inte bara sörja som en vanlig människa, gråta och dricka ner dig och inte hålla på att skriva en jätteomständig <hör> berättelse med konstiga, kryptiska, jag blir nästan lite provocerad, eh, när folk ska vara så jävla djupsinniga. <hör> <hör> Fast det är det. Det, det. Det, det, det är min helt personliga åsikt. Du är inte, jag inte typen någon som sätter det med absint i en story med Natt och skriver dikter om uh, miasman i din själ. Det är det vad du säger? <hör> att jag har inte det hänt är det, eller vad sa du? Att jag... Har det hänt i din ungdom eller har du alltid Nej, varit Nej alltså, så... det har hänt att jag har skrivit dikter, men de har inte... Jag har inte det här stora behovet av att skriva en 200 sidors jättekomplicerad text om någonting. Det känns som att du hade ju skrivit om den saken rakt upp och ner istället. Jag tror mm. att inte den här Vet, man kan tolka in som du säger att det skulle kunna handla om och sånt. Och ja, ja absolut jag köper det men herregud. Alltså, vad är det för konstig människa som går från att må väldigt dåligt till att vilja skriva en jättekomplicerad eh, tolkningsbar text som kan handla om Ja, om det detta? är så. Jag kan ha fel. Jag vet inte. Jag ja, nej, jag, jag att köper att älskar. det kan vara så. Men jag är så fascinerad att det finns sådana människor. Jag känner att jag är så... Jag har så svårt att relatera till sådana människor. Jag kan känna att jag kan relatera till Poe på jättemånga sätt på hans privata liv besvär och jobbigheter och så vidare. Men därifrån till den här uttrycksformen i text är det för mig. Nej, där är vi mm. inte själva. Edgar Allan Poe. Men du frågar vad som var typiskt gotiskt. Och det är typiskt gotiskt. Att, att det hela tiden säger saker som... Eller att man säger saker som en viss känsla eller en... Ja. Det är, det, det är en speciell vinkel. De, de säger liksom inte. Den där vinkeln fick mig att känna fasa för att den ser ut som en häst eller någonting. Utan det mm. antyds alltid. Man får alltid sätta in. Ja, vadå en speciell känsla? Vad menar du? Ja, det är hela tiden så här. Insört vad du tänker själv. Ja, grejer. Det är Lovecraft finns ju på. Det finns ju andra godskapsfattare också. Ja, jag känner att jag skulle vilja prova på att läsa. För det har jag inte heller gjort. Jag har inte läst eh, Call of Cthulhu Jag har inte gjort det. Vet du vad? Nej. De gjorde ju faktiskt en riktigt bra svartvit film av den, alltså i modern tid då. Jaha. Som, som jag råkar ha, som jag kan skicka till dig, så får du se, kanske du kan se den först. Den ah, är, ja. gjorde verkligen en sån där 90-tals Berättelsen har jag hört talas om, det är inte det, men... Så att, du ska ja. få den, om, jag, om, jag, om, om inte Dan har den, då får han hitta den. Ja. Tackar, tackar. Tack. Tack, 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 ja. Nej men, ja, därför att... Men jag, den tror jag jag skulle vilja prova också, vilja läsa. För jag skulle bara vilja se... Uh, den kanske är mer intressant, för den är lite... Är den mörkare? Det är den, va? Mm, Eller är mer... du, sa att den... du sa att det var lite mer konkret. Här är det monster, och här är det... Ja, alltså den slutar ju lite här är det monster, och, och den fortsätter i... Jag skulle säga 75% är lite mer detektivhistoria, med gotiska ja. inslag. Det finns ju mer monsterliga och hemska Lovecraft-berättelser. <hör> Men du kan ju börja med den som en ja. inkörsport. Yeah. Ja, det, det kan jag tänka Jag har ju sett serier av det innan. Och de är allihopa alltid så kryptiska. Om, om du det uppskatt, det uppskattar science fiction kan jag läsa att Lovecraft tyckte det var sitt bästa verk. Där ja. han försökte hålla en vetenskaplig ton mitt i fasen. Och det är ju The Mountains of Madness Just det, absolut. Den har ju filmatsierats många gånger. Men, du, jag tror du jag tror jag kan uppskatta pingvinerna, om man säger så. Och bergen, och vetenskapen. <laughs> <Ja>. <laughs> Nej, absolut. Nej, men det, alltså jag, jag tror att det hade nog passat mig lite bättre eh, om jag ska testa någonting. För jag, jag, gillar, jag gillar nog om det är, är verkligen är hardcore, mystiskt på riktigt. Liksom. Inte, inte för subtilt mystiskt och så, och så för, mycket, för mycket konstiga. Jag är ledsen, så nu ska jag skriva om detta och jag ska skriva om det och prata om en vägg istället. Det, nej, jag vet inte. Alltså, det slår mig nu att många av de goda författarna skriver lite sådana här Facebook-poster man ser. Du vet vad du gjorde, jag är ledsen. Varför gjorde du så? Fast de gör liksom... Jaha. De vej grejer. Ja, vink. precis. Den hemska vinkeln jag anade. Och den månen anades också. Oh. Liksom. Ja, det är, därför jag, det är därför jag är allergisk mot det. Jag har väldigt svårt för människor som håller på på det viset. Då idag är jag en jag idag, jag det en jobbig dag, men jag tänker inte prata mer om det. Nej. varför säger du ja, då det för det? Precis. Liksom, ja. ja, nu ska inte jag dissa mina... En av mina favoritgenrer, men det finns absolut drag och sånt. Det måste jag vara <laughs> <måste. laughs> Ja, men det här blir, det blir lite mer... Jag, blir, jag känner att jag är ledsagad in på ett, ett spår som gör att jag ändå blir lite mer nyfiken på det nu. När du går med den tolkningen. Ja, nej, jag skulle rekommendera att du börjar med att kolla upp. Börja med antingen ett av jag tar den förresten. Det är nog Daniels kopp te. Yeah. In, i, in i Lovecrafts tentakel yeah. världen. Den är ganska lång också, men det, det gör väl inget. Ja, ja, nej, nej, precis. Och så kan jag sitta där och så ska jag tänka hela tiden när det blir för pladdrigt att åh, nu sitter han vid Facebook och är han är sur över någonting. Men han vill inte helt berätta vad det är, men han vill veta nej, att världen ska sånt, veta faktiskt. om att han är ledsen. Men de vill, han, han vill hålla det lite hemligt och så. Ja. Nej, det är alltså, Mountains of Madness är alls inte som Asher. Det är en helt annan historia. Det här är, ja. Jag kan trösta dig med att det kommer inte bli några melankoliska betraktelser av fönstervinklar. Nej. <laughs> det är Ja, absolut. Ja, men all mm. in all, jag skulle säga, vi brukar ju rekommendera, jag skulle säga, tycker man om sån litteratur, läs den, lyssna inte på den i min, min dom. Mm. Så kommer man nog att tycka om det. Annars ja. blir man liksom ledd i näsan genom godska kyrkogården som anas i känna. <laughs> <laughs> ja, nej, det är precis, jag, jag, jag hade svårt att hänga med där. Det, det gick fort, det gick väldigt fort allting. Inte bara det, någonting som ofta får göra, läser läser gamla fortfarande, är att Språkbruket är ju fasansfullt och målande på 1800 talets mm. fick, Det var väl åtminstone tio ord jag tänkte, där jag är osäker på vad de betyder. Men jag, ja. jag han liksom inte, jag hade ingen lust att pausa för det hade jag förstört upplevelsen. Nej men så där är det ju, har vi ju sagt för om andra saker från 1800-talet, att det är ju helvete vad ordrikt 1800 engelska är. Det är så mycket mm. ord som man aldrig hör användas längre. Och det är ju kul på sätt och vis. Jag älskar ju rika språk och jag ja, älskar det. att lära mig nya saker. Men det är inte jättekul att läsa det i längden. När man sitter där och minst på en, en varje sida så är det ett ord som man bara Nej men vad fan är nu det här? Vad betyder nu detta? Så mm. måste man hitta kontexten och så gör man inte det så måste man googla det och sen så Jaha, okej, okay, jaja. jag klart. kan ju redan en del ord från Last Lovecraft och så. Men det ja. här var det en par nya som jag ja. inte kände i in den där kontexten vart Ja, nej men det, det har vi sagt för Att uh, tycker man att man känner sig tuff och kaxig och kan engelska väldigt väl, så ska man bara prova att läsa lite 1800-tals engelska, så tror jag att den tuffheten falnar lite. För den är, den är det är inte vardagsengelskan idag, om man så säger, riktigt. Nej, herregud, det menar... Vi minns ju hur det var i, kanske lyssnarna minns också, ej eh, Förlåt, var den? Förlåt, Ja. Den engelskan var ju inte på sj sjunde om man säger så. Verkligen inte. Det jag tror inte det finns många engelsmän som pratar så nyftigt. Eller kan prata så. Nej. Nej men alltså, och sen är det en sak att kunna ord och sen använda dem. Det är inte samma sak heller. Ja, det alltså, nej. Men i fallet med 1800 engelska så känner jag ibland också att jag kan inte ens orden. De är så ovanliga så att, nej. Och det känns ju okej. Men ja, det är inte kul att läsa. Sen finns ju alltid risken, precis som på svenskan, att han säger miasma och menar något helt annat än vad vi skulle tänka på idag. <laughs> Betydelse skydd i is mm. Ja. Ja, nej, men, så vi kan konstatera att eh, din ingång till gotiken bör ej vara house of nej. Jag tyckte den var lite värd, kom så ska jag berätta allting för dig på en sekund. Ja, det finns ju en ny tv-serie eh, som heter så här, eh, som eh, många tycker är väldigt bra. Jo. Eh, av en oh, regissör som brukar göra bra skräck. Eh, nu tappar jag hans namn, Mike, eh, någonting heter han. Eh, han eh, den, den kommer jag nog se. Och, och kanske, kanske upptäcka vad berättelsen kanske handlar om. Om ni i den mån den följer överhuvudtaget. Eh. Ja, jag måste ju ta och se den. Så att... Eh, Ja. Jag kan säga, man kan absolut, om man extrapolerar ut ett manus ur Asher så kan man få till alla möjliga dramer om familj och drogmissbruk och isolering mm. och sjukdomar och yeah. utomkunderi och, och gud och allt. Så att, herregud. Ja. För det, det finns, det finns mycket, jag kommer att tänka på texten och komma på fler tolkningar som jag terroriser, terroriserar dig med. Men <laughs> den fastnade i alla fall så mycket. Hade jag läst den hade jag, varit, hade jag gett en åtta av tio. Ja. Nu blir det kanske... 6,5, men det är mest för formatet, så att säga. Ja, nej, jag är inte, jag är inte uppe på de nivåerna. Nej, mm. jag, mm. jag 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 ligger där någonstans kring en tvåa eller någonting. Jag tycker det är rätt snygga ord och sånt där, men för mig är det... Jag kommer inte in, Det är så otillgängligt för mig det här, så att jag kommer inte in i det. Mm. Jag, jag, känner, jag känner att jag, jag måste ha någon slags... Jag måste ha någon slags diagnos eller någonting. Jag kommer inte in i det här. Det är, det är otillgänglig text för mig. Jag vet inte. Men... Eller så måste man ha någon slags diagnos. Ja, så kan det Jag har fel sorts. Man ska ha en annan <laughs> sorts. Så att, ja. Du var kanske inte lite och mörkare som jag i ungdomen. Nej, det var jag inte. Nej, jag misstänkte. Jag var... På den tiden, när jag var ung och fager, så var jag väl... Vad var jag då? Jag gick på, jag gick på dansgolv och sådana grejer. Så att jag, jag var inte så... Jag och spelade mycket spel, datorspel och sådana grejer. Men jag, nej, jag var verkligen inte... Jag var inte så djupsinnig på den tiden. Någon det... De slags uh, aktiv nörd, eller vad ska man säga? Aktiv nörd, ja. Precis, det, så kan man kalla mig. Mm. Uh, inte, inte så mycket gömd i en källare-nörd. Nej, jag var ju mer av den andra typen. Ja. <laughs> jag är fortfarande skeptisk till solljus. Är det, är det verkligen helt fullständigt nödvändigt? <laughs> det är bra D-vitamin, du. du vet det. Jo, men det är bara för att vi är vanligt. Nej, nej. Bara, nu ska vi inte glida in på metafysiska beskrivningar <laughs> av biologi. <laughs> ja, nej, Jag vill bara nämna en <laughs> intressant detalj här. Apropå en bok mm. vi har läst, eh, pratat om innan. Att ikväll ska jag ge mig i kast med eh, de första avsnitten av den nya eh, tv-filmatiseringen av Shogun. Den har ju kommit där. Så att, eh, och jag har bara hört idel lovord, till. Så det är ju väldigt det är... intressant. Jag tycker ja, jag jättemycket för... om det vi läste. Jag har väldigt... jag, jag, jag fortfarande inte läst vidare, men jag, jag, jag blev fängslad. Och så tycker jag väldigt mycket om den gamla tv-serien. Så att... Ja. ja. Du får berätta. Jag som inte, du rekommenderar till mig att se den originalserien. Ja. Det jag en har gjort först. Mm. Det blir nog den snarare än boken. Den var lite massiv. massiv mm. ja, det är säger jag på en litteraturpodd, men vad fan. Herregud. <laughs> 1140 000 sidor. Ja, det, det var rätt mycket. Det var så alltså, det, är, det är ingen sån här barnmamma. Ah, den tar jag över helgen. Nej, den tar du över 20 helger. Det är en livstid. Det är en livstid, ja. ja, livstid, ja. Sen, men det, den är ju lättläst. Det får man ändå säga. Alltså, den var ju inte svår. Ja, ja, ja. Nej, den bara fasligt lång. Ja. Men, men jag, jag har faktiskt bara hört, apropå kritik, jag har hört en enda... Eller jag har sett ett avsnitt av... Eller jag har sett att det finns ett avsnitt av den här vapennissen vi båda tycker om. Mm. Han engelsmannen, vad heter den? Ja. han? Skoda Han tycker den är bra men han har åsikter lite om hur de presenterar vapnen. Men det är ju en sån som oh, nördar av ja. det slaget. Alltså, så, så, alltså, jag kan bli jag har lite sett där avsnittet. Det där som är jobbigt med den där inställningen med, alltså jag uppskattar när saker ting historiskt korrekt också. Det kan jag uppskatta jättemycket. Men ibland när man hör viss kritik så tänker man att de tror att allt i historien är stöpt i en hundraprocentig form och att ingen, inga undantag kan ha funnits från någonting någonsin. Och det där, det där måste man ju faktiskt belägga då, eh, i sin tur också. Eh, du vet, negativa bevis, be, be, för, alltså börda. Det är ju ja, det man att, att Du kan inte påstå att det där, nej, så där gjorde man aldrig, därför det finns inga be, belägg för att man har gjort så. Nej, fine, jag kan köpa att man resonerar så. Men när man blir helt militant mot att de kan omöjligt ha gjort på det här viset och ha dratt ett vapen på det sättet. Jaså, yes, har du belägg för det? Därför att då påstår du ju någonting som är ganska substantiellt liksom. Det är ju inte bara frågan om att det saknas bevis för det, utan då måste du Varför är det så orimligt för att de skulle ha gjort så där? Liksom. Då blir det ju snart på det hållet att de faktiskt har lite bevisbörda på sig, de här människorna. Eh, alltså, ja, det, är inte neutral, det är ju inte ett neutralt ställningstagande längre, där man säger att nej, vi har inget belägg för att, att samurajer viftade med svärden på det här viset. Nej, nej det, det köper jag att vi inte har. Men det är inte samma sak som att det är omöjligt att de viftade med svärden på det här viset. Alltså, det, det är den biten jag... Men inserade. vad ska då en historiker eh, som vill vara vetenskaplig säga? Kan han säga att såvitt vi vet är det inte så, men det kan mycket väl vara så? Ja. Är det acceptabelt för oss? Lite ödmjukhet i tonen, tack. Det är allt. Det bara säga som det är, att vi har inga belägg för att man gjorde så här. Eh, men säger man någonting efter det, alltså i form av, och det är orimligt, då måste man förklara varför det är orimligt. Alltså man kan inte bara säga att det är orimligt bara för vi saknar belägg. Det, det måste finnas någonting mer som gör det orimligt, alltså i sig. Men du skulle köpa om man sa att, den har, du har inte sett avsnittet, men om man säger att den där sortens pistol uppfanns inte i... Uppfanns inte i, uppfanns inte för, då är det, alla, alla. Kom inte till världen för förrän 300 år senare i Spanien. Ja, ja. Den kan inte Det är ju något helt annat. Det är ju ett konkret be, faktafel som man gör i, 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 i det hela. Men om man till exempel påstår en sån sak som jag, jag såg någon kritiserade, det nämnde jag förra gången när vi pratade om Shogin, att det var någon äh, människa som gnällde över äh, boken Shogun och sa att eh, nej min sann, det fanns inga eh, kvinnliga buddhistiska nunnor. Så det är fel, det hade oh, de i boken. Jag ba, jo, det fanns det. Då har du ett faktafel som någon expert har hävdat. Helt det ]igt. har det ju hunnit sedan början av buddhismen så det var lite konstigt. Ja. Påstånd. Och sen så kan jag också bli lite skeptisk till när man börjar då spinna vidare på de här grejerna så som jag sett många sådana här YouTubers göra när de har, när de, när de har diskuterat Shogun. Till exempel en sån sak som att jaha, där har vi då en kvinna som eh, som fäktar runt med ett svärd och slåss. Har vi belägg för att det fanns kvinnliga på 1600-talet samurajer eller, eller vapenburna kvinnor som slogs? Nej, det kanske vi inte har. Men vi har heller å andra sidan inga kanske konkreta exempel på att det var omöjligt att det fanns. Jag har inte tal fram att det finns... Kvinnliga samuraj, men det kommer fanns. väl senare va? Det kommer väl på 1800-talet någonting? En sån här gruppering kvinnliga, äh, tror jag. Nu vill jag inte dra historier så jag säger... Vi har inga belägg för att jag Nej. har någon belägg. Nej, precis. Nej, men jag, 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 jag tänker att det är ibland jag kan sakna överlag, bara med människor som är historiskt kunniga, det är att man tar frånvaron av bevis som ett bevis. Det behöver inte vara det, det är ett svagt, svagt bevis med frånvaro av bevis. Det skiljer oftast riktiga akademiker mot YouTube-akademikerna. De riktiga akademikerna vet om sånt här och aktar sig för att dra en, en, en väldigt stark slutsats utifrån frånvaron av bevis. Medan YouTube-akademikerna som är eh, väldigt självutnämnda experter på alltihopa de tenderar att dra väldigt starka slutsatser utifrån frånvaron av bevis. Eh, och, och det, det är En sån grej tycker jag jag reagerar mycket på när jag tittar på en sån här. Eh, Historiska skildringar helt enkelt. Så att, ja. Ja, ja nej, nu spann vi iväg massa här. Tänk på det kära lyssnare innan du uttalar det historiskt. Det är inte ja. bara. Då kanske det kommer en arg poddar och kommenterar detta. Ja, om ni lägger ut något får ni gärna be om en recension. Det har vi inte gjort. Om, så om det är någon lyssnare som vill ha någonting, även om det är historiskt eller inte, ja. recenserat av de tvenne skäggiga. Hör av er. Ja, det... vi, lovar inte att vara, vi lovar bara att vara ärliga. Det är allt jag kan säga. Ja, man kan inte be oss om en recension och förvänta sig att vi stryker det med hårs. Och Nej, Väntar man sig det, då måste man i så, så fall betala in pengar på ett lämpligt Swish-konto. <laughs> <laughs> då kanske vi kan stryka med hårs. Det är, det är helt omöjligt. Ja, jag, jag vet inte fan, jag tror vi skulle glida in på... Kritiken då faktiskt. Om jag känner oss. Jag känner att Anders kan inte riktigt. Han klarar inte av att bita samman i det läget. Sanningen måste fram. Ja, sanningen måste fram. Det är just vult. Det är just vult. Ja. <laughs> oh, gud. Ja. Men, eh, vi, ja. men. Har vi mer, har vi mer att säga om, om? Nej, vi kan väl nästa vecka så blir det, blir det väl någon slags cineastisk upplevelse. Så vet jag vet. Ja, jag inser att jag har inte. Eh, jag har inte gjort min plikt riktigt tror jag och delgett vad det är jag ville göra till min <gör> grej. Det här var ju ditt förslag, den här boken. Ja, du, jo, jag, jag, har, jag har nog inte riktigt fullföljt min plikt inser in jag nu. Så att, det ska jag återkomma med. Ja. Men då ser vi och förhoppningsvis läsart, tittarna, äh, lyssnarna. Läs, tittarna, Fram emot nästa avsnitt på någon dag framöver. Ja. Eh, kanske till och med på söndag om, eh, ja, om, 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 om humöret är på topp. Ja, precis. Ja. Yes, så vi med ett fasta skrik i bakgrunden och en uggla som antydd så säger vi adjö och godnatt. Ja, adjö och godnatt.